Hej och varmt välkomna till succéprogrammet Schulman Show. Välkommen Hanna Widell. Tack. Kul att se dig här. Det är kul att vara här. Ja. Så försiktigt. Ja. Ja. Kul att ha dig här, Marcus Larsson. Ja. Hanna, har din dotter kräkts på Marcus kavaj? Det var bara hennes vanliga morgondiarré. Ja, okay. Ja. Skojar bara. Ja. Elak, ja. Du är jättefin. Jättefin. Jag ser ut som en burk senap. Två saker då kort. Jag säger succéprogrammet och ni kanske undrar varför det är hemma. Det beror på att vi är ett succéprogram. Jag ska bara kort berätta för er varför. För nu har du nämligen för första gången någonsin presenterats webb-tv-siffror för samtliga tv-kanaler. Nej. Så här ser då en topplista ut från förra veckan där man då listar de mest sedda webbprogrammen. Och då ser ni att Idol dominerar. Längst till höger ser ni att det är då 173 000 starter, det vill säga folk som har börjat titta på Idol från audition del 2. Det är alltså rekordet från förra veckan. Och sen ser du också svenska Hollywoodfruar som ligger bra till på plats 3 där. Men där får vi en bild av hur det ligger till i TV-TV. Men vad kul att det har liksom webb-TV har fått en egen status. Aftonbladet liksom, har dock inte fått vara med i den här mätningen ännu. Därför att mätbolaget ägs av TV-kanalerna som inte vill visa oss på denna sida. Men ha nu i minnet 173 000 att det är bäst förra veckan. Och så tar vi en titt på hur det har gått för oss under hösten. 450 000, 200 000, 600 000, 600 000, 550 000 och 350 000 starter. Vi är alltså i snitt 3 gånger så stora som det mest sedda på webben. Därför säger jag. Om det 600, vilka var det här då, undrar man ju. Ja, det undrar man ju. Jag tycker det är fegt av tv-kanalen att inte redovisa våra siffror. Det tycker jag också. Ja. Det var det jag ville säga med detta. Upp till kamp. Men Marcus sa tidigare att han hade svimningskänslor därför att vi har en så speciell gäst då. Varför har vi svimningskänslor, Marcus? Ja, men det här känns... Jag trodde aldrig att jag skulle sitta i den här soffgruppen med den här gästen. Nej, inte jag heller. Ta mig fan inte du heller. Nej. Och det är som sagt, han gästen väcker mycket känslor och jag är inte alltid överens med honom, kan man säga. Ja, intressant. Och han kanske inte är det med dig heller. Nej, det tror jag inte. Hanna, men, du jag är lite nervös. Ja, bra. Då är du som bäst också, för då säger du så mycket dumheter. Hanna, vad tycker du? Alltså, jag tycker att det här är ett otroligt unikt, spännande möte. Och sen så jag hoppas på, alltså eftersom jag är lite Oprah-aktig, jag vill se en försoning. Oj, vad roligt. Du ska alltså försonas med honom en gång för alla. Jag tänker att du ska försonas. Ja, okay. Vi ska bara sitta på. Vi ska sitta här och titta på skådespelet. Ja. Dagen till ära så har jag återinfört Jurassic Park-vignetten för att befästa vilken stor sak det här är. Och vi kan dra den på play där ute i kontrollrummet och så läser jag min förskrivna text. Du är poet. Du är författare. Du är programledare. Man kan kalla dig tusen konstnär. Men du väcker känslor omkring dig. Du lämnar ingen oberörd. Kanske är du också en smula skör och känslig. Men vem har sagt att skörhet är något fult? Vi kan väl leka att skörhet är vackert? I så fall, välkommen Sveriges vackraste man, Marcus Birro. Välkommen! Har du hand? Kul att ha dig här i studion. Det här är Hanna och Marcus. God dag. Koppla in dig på en gång så att vi hör dig. Ja, välkommen Marcus Birro. Tack så mycket. Stort det här tycker jag. Tycker du att det är lika stort som vi? Eller är det bara vi som... Så här, är det bara vi som är... Ordentligt. Förlåt, jag vill bara att du ska höra... Jag tror jag. Är det ni? Det funkar, bra. Ja, det funkar. Bra. Nej, men det är väl lite speciellt. Ja. Är du lika nervös som vi? Du är ju helt lugn. Nej, jag såg ju nu när jag skulle sätta i sladden att det darrar lite. Det är otroligt spännande tycker jag. Presentationen här, det här med skörheten. Är det en korrekt bild av dig? Är du en skör människa, skulle du säga? Både och, tror jag. Men jag är nog ganska skör. Ja. Framförallt så har jag väl varit ganska dålig på och liksom... Man kanske måste dölja den skörheten i vissa sammanhang, framförallt när man jobbar med media. Liksom. Men jag har varit dålig på det. Man har en bild av att du ibland förbannar att du är skör, att du skulle vilja vara starkare. Men någonstans så är det väl skörheten som gör att du är så framgångsrik i livet, eller har jag fel? Nej, men jag gillar ju det, för det håller med mänsklig och jag tycker det är liksom viktigt att våga visa känslor i det man gör. Och det kan man också tänka när det gäller liksom, när man är ute på internet till exempel, så det anses som en bra grej att premieras om man inte visar att man blir berörd.
så är det en bra grej. Medan jag själva verket tycker liksom att jag vill bli berörd. Och jag vill kunna visa att jag blir berörd. Vare sig jag blir glad eller jag är ledsen eller sojsen eller arg eller vad det kan vara. Liksom. Mm. Men, det känns som att alltså, båda ni två är ganska bra på att säga ganska mycket och rätt hårt och gå på det. Sådär. Men jag upplever en skörhet hos er båda. Att jag vet inte om jag skulle palla vara sådär pango påig och sen så, för att jag är alldeles för skör då i så fall. Mm. Alltså att det är en dålig kombination eller en bra kombination? Nej, det är nog en dålig kombination. Och jag tror att det är ganska ologiskt egentligen. Men det tycks förefalla, liksom föreligga en bild av att bara för att man kan vara alltså ta ställning och ta ton och vara högljudd, att man därigenom automatiskt också är bra på att ta när andra höjer tonen och andra är sura och aggressiva mot den. Men när du höjer tonen, tänker du då också, så här, laddar du då också din skörhet liksom, för att kunna ta smällen? Nej, men man gör ju inte det. Men det har till fullo att jag har ju fått rätta mig lite efter det. Det är, om man ser tillbaka de senaste 2 åren så är det ganska få tillfällen där jag skriker och gapar och går hårt åt någon eller något. Jag tror man får leta åtminstone 2-3 år bakåt i tiden. Så du är bara helt snäll nu för tiden? Ja, snällare i alla fall. Marcus, vad är det som gör att du större så mycket på Marcus Biro? Större så mycket är väl att ta i, men... Mm. Nej, men... Ja, vad ska jag börja? Vad ska du börja? Är det så illa? Det är mycket jag undrar, men dels det här att sticker man ut, jag är själv kunnat, sticker man ut hakan får man ju beredd att ta smällar. Så är det. Vad jag undrar är att, bland annat, för det, ofta i dina texter, de säger, även de senaste åren har du tagit en sån här outsider approach, mm. att du beskriver dig själv fortfarande som en outsider, eller du känner dig som det är inombords. Och då undrar jag, hur kan du fortfarande göra det eftersom i mina ögon har du tillhört etablissemanget i 10 års tid? Ja, han har en poäng där, du är ju extremt framgångsrik, Marcus. Mm. Hur går det ihop med underdog-rollen? Det är väl ingen uttänkt tanke att jag har, att jag liksom medvetet ska slå underifrån eller... Men det är en sorts brist, det är en känsla man har inombords och inuti. Det spelar egentligen ingen roll hur mycket pengar man tjänar eller att man är framgångsrik eller att man blir del av ett etablissemang. Liksom. Inga jämförelser övrigt med Kantor Flundell till exempel, mm. som nog måste betraktas som enormt framgångsrik. Som fortfarande då, på 90-talet berättade man att man lät faxarna gå när Lundell hörde av sig och var super en recension och sådär. Alltså det handlar ju om en brist och den måste man ju jobba med. Jag är ju medveten om det. Men jag har svårt att se varför det blir legitimt att angripa en människa som anser att han har ett utanförsperspektiv. Varför det då legitimerar genast att ge sig på någon. Det är retoriken jag är lite ut. Alltså att det känns lite, det blir lite så här, i min värld blir det lite konstigt att läsa det då. Men det tycks föreligga bara kort. För det är så här PK, det här, jo, du är mycket tycks, om det är PK jo, men det tycks föreligga någon sorts uppfattning om att jag är väldigt dålig på att ta kritik. Att, som du var inne på också, om man sticker ut hakan så får man vara beredd på. Ja. Medan jag själva verket, och det kan alla som är skrivande människor vittna om, jag jobbar med folk som tycker och tänker i mitt skrivande varje dag. Mm. Om det är så i förläggare eller lektörer på bokförlaget eller i redaktörer på tidningar eller producenter i radio och tv som har åsikter om vad jag skriver och så. Mm. Och det har jag inga problem med, och det har jag egentligen aldrig haft. Men det problemet blir ju när man ger sig på mig som person och min familj och anser en massa saker om det. Det är klart jätteobehagligt. Jag tycker att det är obehagligt varje gång man läser, alltså när Schulman Show kommer på Alex blogg och det säger Hanna, hon skrockar så mycket. Då säger gud, jag måste sluta skratta i programmet. Det är klart, man är inte mer än människa när man sitter och tänker så här, gud, hur arg kan de vara på någon som är glad och skrattar? Och så kommer jag över det. Så det är klart att alltså, så här, det är ju en sak, men du är också en person som får nog och säger, nu flyttar jag. Nu hatar jag er, liksom. Mm. Även om jag kan tänka, eller man kan tänka tanken så här, gud, nu bara drar jag. Men så gör ju du faktiskt det också. Jag har ju... förlåt, vill du avbryta? Nej, men det tycker jag är bra. Det måste ju någonting jag måste bli bättre på, att ta då konsekvenserna av att man är på ett visst sätt. Mm. Jag är ju besatt av det, Marcus. Jag vet inte om du vet om det, men jag läser ju allt som du skriver. Och... har ju till och med blivit förbjuden. Alltså min fru förbjuder mig att skriva om dig. Och det är därför jag inte heller har gjort det på senaste tiden. Men jag är väldigt fascinerad av dig. Och det här då blir... Själv har du sagt någonstans att du tror att jag är avundsjuk på dig. Vad är det... Och det kan du ha rätt i. Jag säger inte att det är fel. Men varför tror du då att jag och de andra då är avundsjuk på dig? Vad är det som gör det? Jag tror inte att du är avundsjuk så, men att du har en, som din fru också är inne på, hon känner det bättre än vad jag gör, tror jag. Att en låsning? Ja, en Marcus Biro-låsning. Varför har jag det? Det vet inte jag. Men det måste vara rätt obehaglig låsning att ha.
Det hade varit roligare om du hade någon liksom på, du vet, Jennifer Aniston eller Marcus Larsson. Känner du dig lite smickrad ändå att någon har en låsning på dig? Det är det att han är så jävla labil bara. Alltså, kan inte prata med henne till tidigare han är labil. I, ja, men ena stunden så känns det som att ja, men jag är nog, vi är lika och vi gillar Tranströmer och vi döper våra böcker efter Tranströmers dikter och, ja, och sådär. Och sen nästa dag kan han sitta i radio och anklaga mig för att vara sjukligt narcissist. Och, så det är svårt att hänga med. Det är svårt, turen, också liksom. Med själv är det svårt att hänga med. Och därför som du frågar, men därför det här har varit så intressant med att ha det här programmet. För att jag har omöjligt kunnat förbereda mig för det. Jag vet inte hur jag skulle reagera. Det, alltid, finns det inget manus för det är det som ritningen till en storm, inte det Tranströmer? Ja. Ja, det kan vara vackert och skönt. Det här är ritningen till en storm. Ja, det här är ritningen till en storm. Omöjliga att göra. Ja. Men jag tänkte på väldigt mycket. Igår så intervjuade Filip Fredrik Måns Zelmerlöw i Breaking News. Såg ni det här? Nej, jag missade. Jag var på 40-årsfest. Det hör till historien att Filip Fickinson hatar Måns Zelmerlöw på ett sätt som jag aldrig varit med om tidigare. I podcaster och så har de uttryckt så mycket skit mot Måns Zelmerlöw att jag tänkte, nu jävlar blir det åka av när han Måns kommer till studion. Ja. För de är ändå två sköna lidare, Filip Fredrik. Men det händer väl någonting. När du kommer in i min studio så händer någonting. Och det hände någonting igår. Det blev ingen uppgörelse. Det var inte ett hånfullt ord. Vi ser ett snabbt sammandrag på hur det såg ut igår när Filip Fredrik intervjuar Måns och det blir en orgie i lismad. Varsågod. Måns Zelmerlöw, välkommen hit till Breaking News. Hej. Fan vad härligt att vi kunde få ihop det här. Mycket trevligt att vara här. Han gjorde ju succé i Allsången. Jag är ju inte cool, det är nog det sista. Men älskad? Kanske. Men du måste ju vara så att du badar i erbjudanden från alla möjliga branscher. Eller? Vad finns mer på agendan? Bottenmålarbåten. Ska jag göra? Ja, släpp de där Lindros Adams Ray. Det är klart du ska släppa en skiva. Nej, vi ska släppa en skiva. Det måste vi kunna göra. Men hur är det att gå i svallet av Måns? Om du går bredvid Måns på gatan så folk svimmar. Jag föreställer mig till höger och vänster på dåndimpen. Superbra. Smärtsamt tycker jag att se på. Eller? Men är det uttalat att Fredrik... Alltså Måns vet att Fredrik... Alla vet om det. Alla vet om och det. Får jag bara återgå till ett snabbt klipp. Vad är mer på agendan, frågar Filip. Och då säger han bottenmålarbåten. Titta på hur båda bara nickar sig. Alltså de har fått en total... Det finns mer på agendan. Bottenmålarbåten. Ska jag göra. Ja. Och då tänkte jag så här, är det här vi kommer hamna idag, du och jag, Marcus? Och Marcus och Hanna. Kommer det vara helt rakt igenom bara härligt? Eller kommer det vara en uppgörelse? Jag är liksom ingen som helst aning. Men jag tänkte vi skulle ringa upp Fredrik och Filip för att få höra vad som hände egentligen. Få ja, få lite råd inför den här stunden. Vad säger ni om det? Det låter jättebra. Kan vi göra det då, i kontrollrummet? Vi ringer upp, för de är på Skype och jag tror att de är i sin studio. Där de ikväll gör ytterligare ett Breaking News. Hallå? Ja. Hör du oss? Ja, visst fan gör det. Tja! Hej, där! Nu ser vi er. Vad roligt. Men ni ser inte oss, antar jag. Vi bryr oss inte. Vad bryr ni inte? Men gud, vad otrevligt. Det var värst jag hört. Skoj, men det blir bara värdelöst om man båda ska titta. Men jag och Fredrik har aldrig bild när vi skypar varandra heller. Nej. Får du en insight i hur vi arbetar ihop? Ja, vad roligt. Hur mår ni? Ja, jättebra. Mm. Vi är här och gör en pilot med en av Sveriges mest kända politiker. Boström? Nej. Hans en släkting till honom. Ja. Lennart Boström. Okej, bra. Vi har Marcus Biro här, ni kan hälsa på honom. Hej Marcus! Hej på er! Hatar ni varandra? Tack för väldigt tydliga insatser i Breaking News. Mm. Ja, tack så mycket för att jag fick vara med där. Så här är det, Alex. Vi hatar inte varandra. Jag visste ju att vi skulle prata lite grann om det här. Jag har tänkt en del på hur det går till. Och det är alltid så nästan att människor som man förtjusar sig i att i den mediala sandlådan hacka på är omöjliga att fortsätta hacka på när man väl träffar dem. Jag minns första gången, Filip, det här är ett exempel vi ofta tar upp, ja. När du och jag träffade Jonas Nixell. Då hade vi älskat att irritera oss på honom. Bland annat så kommer jag ihåg att när vi hälsade på Jonas Rexell så sa jag typ, tja Filip Researcher. Då sa Jonas Rexell, tja Jonas Rexell, jag startade i Svenska Dagbladet. Ja. Och då tyckte Filip att han var dryg. Efter det så hoppade han direkt, vi var ute, det var en höst, typ november, ute hos Renéa Nyberg. Då tog han av sin kalsonger och hoppade ner och badade med sin hund. Ja, och då tänkte han att han var dryg. Men sen en halvtimme senare så gillade man honom också. Och så då satt jag och Filip och tittade på varandra och tyckte det var sorgligt att man aldrig kan hata någon längre tid. Det är omöjligt. Ja, men det där är intressant tycker jag. Men alltså, ser ni det som ett misslyckande då, intervju med Måns igår? Eller var det ett led i den helt självklara?
kan väl säga så här, Fredrik var väl lite mer älskande av Måns än vad jag var. Det måste man säga. Vi har kollat på ett snabbt sammandrag och du var ju speciellt när Måns sa jag är inte så rolig, och då så sa Fredrik men älskad. Ja, men det är väl en objektiv. Fast sommaren åt att skriva hur ska det gå för Måns i Allsången? Fast skillnad med oss är ju att vi möjligtvis blir, om vi har folk med i våra program så vill vi bara bli vän med dem. Du kan ju ägna månader åt att försöka bli kompis med Måns Zelmerlöw genom att käka middag och bjuda in honom till ditt bröllop fast ni knappt känner varandra. Det är helt sant. Men ert råd till oss här nu, alltså, tror ni då att det här är programmet och jag och Marcus blir vänner för evigt? Eller... Jag tror så här, jag ska bara säga att alltså, överlag är det inte så att människor när man träffar dem är mycket, mycket schysstare än vad man tror. Jag läste faktiskt igår natt så... gick jag in på Kalle Schulmans blogg. Gick inte in på din Alex av någon anledning. Men okej, ja. Jag gick in på Kalle. Det där kommer, resten av programmet kommer man ha det i bakhuvudet. Fortsätt. Men då noterade du, sa, eller skrev Kalle någonting om att 90% av alla programledare är dumma i huvudet när man träffar dem. Bara vanliga människor är 50, eller kändisar var det. Mm. Vanliga människor är bara 50% dumma i huvudet. Ja. Jag tycker inte riktigt det stämmer. Är inte nästan 90% av alla människor man träffar trevliga i slutändan ändå? Ja. Det beror på omständigheter också. Jag minns första gången vi träffade Marcus. Så var ju i en På spåret semifinal som han då plockade hem. Delvis tack vare att han var med Johanna Koljonen, ja. Brukar vi hävda. Men då fick vi ett sms efteråt av Marcus, vad trevliga ni var. Och jag vet inte ens om jag svarade på det, men då var det så lätt för Marcus att tycka att vi var trevliga, för han besegrade oss. Yeah. Omständigheterna är viktiga. Så det beror ju på vad som... Det är väldigt spännande. Vad tycker Marcus om oss nu, om jag får vara lite narcissist? Ja, bra. Då pausar vi bara en stund. Och så, vad tycker Marcus om Filip Fredrik? Jag tycker de är... Jag är ju dålig på den här mediala dramaturgin, för jag har ju tyckt... Nästan alla som tycker illa om mig, att jag tyckte om dem. Och jag tyckte nog om dem redan innan vi slog dem i På spåret. För det var både jag och Johanna som vann. Nej, och sen också när jag var med på telefon från Italien i Breaking News, så visade de med stor respekt. Det är de där, när de kör lite sån här broadcast-radio, när de har timmar att fylla, så de plockar fram de enkla korten och ger sig på. Liksom. Men det får man väl möjligen ta. Det får man möjligen ta. Är det... Du plockar ju fram storsläggan ibland, Marcus. Det är ju det. Det är ju det här. Man gör ju sig skyldig till det hela tiden, är det inte så? Jo. Det går inte heller gå runt och tänka, vad jag har nu sagt om den? När kommer jag träffa Måns Zelmerlöw nästa gång? Man skjuter ju från höften hela tiden. Ja. Tror jag. Ja, men så kan det vara. Men du verkar väldigt törstig, Filip. Du dricker väldigt mycket. Vad är det du dricker för någonting och varför? Nu dricker jag sån här sponsvitaminvatten som varenda tv-produktion i hela Sverige får. Här kan ni se. Visa upp den, får lite airtime. Ja, det är sånt där, vitamin well, ja. Anna är törstig. Jag vet inte, vi är förbannat jävla trötta. Jag är inte supersugen på att gå in och göra den här. Här borta ser vi en kista som... Ja, vilket avslut. Vi stänger skärmen, länken till Filip Fredrik. Och, vi hoppas att det var en timme, känns ja. Vi tar farväl av dem. Jag tyckte det var en vettig punkt att säga adjö. De kan hålla på i 2 timmar till. Ja, men man älskar dem för det där. Ja. Det är så mycket insikt också. Det de menade var så att det är omöjligt att inte tycka att man till slut hamnar i... När man hamnar i en studio så visar det sig att det fanns en massa med mänskliga sidor som man inte trodde när man bara har tagit del av den mediala bilden. Eller vad tror du? Ja, men så är det ju. Men vi träffades ju under något kvällsöppet program där för en massa år sedan nu. När vi hade börjat småveva mot varandra. Och då blir det igen. Vi hade ju en period där vi mejlade till varandra. Ja. Till och med vi skulle gå på EM ihop 2018, du kommer ihåg. Ja, det kommer jag faktiskt inte ihåg. Nej, jag går gärna på VM, eller VM då nästa gång. Men ni har ju också, grunden är att ni ska ju gilla varandra är ju ganska självklart. Så ni har ju en stor gemensam nämnare som du tog upp i ett Filip och Fredrik-program. Och vad var det? Det var den här när de satt tätt intill, nära, och frågade vem... jag minns inte frågan, men vem trivs bäst att vara kändis i Sverige förutom dig? Och då svarar Marcus Birro. Okej, men det här är intressant. Där tog du själv fram en gemensam nämnare. Men tycker du om att vara kändis i Sverige? Jag tänker inte riktigt så, men däremot så tycker jag att det är roligt att göra vissa grejer som har gått på premiärer och sådär ibland. Mm. För det är väldigt nytt för mig som inte har gjort det. Är det en del av din narcissism? Att du får bli sedd, att det kommer kameror som blixtrar mot dig och så? Det kan vara en del av det, ja. Är du en narcissist?
Inte mer än vad du är. Nej, men, jag menar, men det är nog ingen svår fråga. Tror jag. Då skulle jag säga, men, ja, du är en narcissist. Jag tycker, men jag har ju liksom mindre bajlan än vad du har i din tidning. Så har du en betydligt större... Alltså, då är du precis lika god narcissist som jag är. Jag har också ett bekräftelsebehov, men jag dansar inte i Let's Dance. Narcissist, är det vi pratar om? Är det inte exhibitionism alltså, som vi pratar om? Marcus är på krigsstigen, märker jag. På nej, sätt. Jag har aldrig varit med förut. Nej, men ett annat argument som ofta framförts, det är liksom att jag skulle vara någon form av, du vet jag att du gjorde någon gång, och även din bror Kalle och kanske någon annan också på Aftonbladet just, att man skulle ha någon form av maktposition, vilket då legitimerar att man kan gå ganska hårt åt. Mm. Och det har jag väl haft svårt att se för knyttan till det vi pratade om i början här, om att man kanske faktiskt är en maktposition. Samtidigt så tillskriver ni nog mig lite mer makt än vad jag egentligen har. Att ge sig på mig i en komikershow eller att stå och hoppa på en scen och ta billiga applåder för mig och mitt allvar och pretentiös. Det känns som det är så jävla enkelt. Alltså, är man komiker eller något, så kan man väl åtminstone försöka hitta någonting. Att göra en parodi på Marcus Birro känns ju som det mest trötta man kan göra. Men är så jävla billig. Och det finns väl andra människor med betydligt viktigare och större makt än vad jag har som man kan ge sig. Ja, men du måste ändå vara medveten om att du har en maktposition och att du syns på stora kanaler. Alltså, du är ju inte helt... Nej, absolut. Du är ingen nobody. Nej, men det säger jag ju. Men när ska du växa ifrån liksom, den lilla poeten i Göteborg och bli liksom, den kända människa som du faktiskt är? Som bor på Söder. Som är vuxen, har två barn och fru och alltihopa. Jag är på god väg, tycker jag. Som faktiskt liksom, ja, men sitter här i någon kostym och liksom har lite stålar på banken. Fint kostym, och så Rosenbornet utom. Ja. Oj, jag kände, när du kom in här idag så kände jag så här, men här kommer en riktig kändis, kände jag. Oj, verkligen. Det fanns en aura runt dig, Marcus, som var helt otrolig när du kom in. På gång, inte här, på väg. Vi är nog för att ha lite elektricitet mellan oss kanske. Ja, och det är så att jag försöker sätta dit det. Jag har åsikter om ditt skrivande och ditt yrkeskunnande. Jag undrar ibland så här... eller yrket. Nej, men alltså så här, som yrkesman, som jag anser att du är. Går du in i en roll ibland när du skriver dina kröniker? För det kan jag känna att jag gör ibland. Alltså, för att på de där spalterna så kan ju inte hela människan Birro finnas. Nej. Lika lite som människan Marcus Larsson eller lektionen. Känner du att du går in i en roll ibland? Kanske ändå mindre. Ja, men ändå mindre tror jag, tycker jag nu. Jag tycker inte att jag är så mycket en åsiktsmaskin. Jag har ju skrivit mycket om det som ligger nära, som barn, längtan, kärlek, Gud, sånt som har varit viktigt för mig. För Alex fru förbjuder honom att gå in på och läsa dina saker och så, för att han är så här, jag får läsa hur mycket jag vill, men jag får inte skriva om det. Nej, inte skriva om det. Men också ibland så vill de bara att du ska hålla dig lite lugn och inte hålla på och uppröra dig över saker. Ja. Eller hur? Det stämmer. Ja, så är det. Ja. Din fru, vad förbjuder hon dig att göra? Eller känner hon liksom så här, sitt still i båten nu för fan, jag orkar inte med någonting här mer. För jag kan förstå med sådana här män om det liksom... Lite så. Och hon var väl också ganska orolig inför det här mötet. Kommer de liksom klä ut sig och göra narr av dig? Eller vad kommer de? Jag vet inte, så jag. Men han har skickat, din bror skickar mejl och Lovisa har skickat mejl och du hade ringt och twittrat privat. Och jag tänkte, liksom, jag har ingenting att förlora på det. Liksom. Och som jag skrev till dig också, när det gäller försoning och sånt, så tycker jag att det är hedervärt liksom. Sen om du har baktankar eller inte, eller känner på riktigt att det har varit kul med en försoning, så det är liksom inte mitt problem. Utan om du säger att det är en försoning, då måste man vara man nog och ta en sån. Jag ser det här som ett steg till en försoning. Kanske inte kommer ske idag, det kanske sker om en timme, eller kanske sker om ett år eller så. Men det känns i alla fall som att jag bjöd in dig med alltså välvilligt, och du kom välvilligt. Du har heller inga planer på att komma med en vattenhink över mitt huvud. Vill bara du vilja säga att han var dålig nu igen. Nej. Jag vet att du ska gå vidare på programmet, men kan vi prata om vad det värsta ni har skrivit om varandra? Det är för att jag vet inte om alla förstår hur mycket luven har varit. För det första ska man säga så här, om man ska helt uppriktigt, Marcus har aldrig skrivit något illa om mig. Nej, det är viktigt. Det är bra att du säger det. Tack. Jag har ju bara skrivit illa om Marcus. Sen har han ibland svarat och liksom så här, i försvar sagt att det här, alltså, att jag är en kloakrotta och så där. Men det är bara som ett svar på det som jag skriver mot honom. Så det är en ganska enväga liksom, kommunikation. Men för att vi ska tydligt och konkret ska förstå hur speciellt det möter, kan du säga vad har berört dig mest illa av det Alex har skrivit om mig? Nu går vi djupt här för att sen kunna ta upp det. Så får folk lite konkret få veta hur speciellt det är. Jag blir sjuk, anklagad för att vara en sjuklig narcissist, har ju inte varit så roligt. Men det är som Malou sa när hon var gäst hos dig och ser här. Det var hon sa att det kommer en svans efter sen. Som ni breddar vägen för. Och det har hon en poäng i. För där, i den svansen så har jag ju fått höra och läsa det mesta om att man ska dö och de ska pissa och gräva upp mina döda barn. Och
det kom en våg efter att Alex och några till hade en form av kampanj, eller vad man ska säga, som jag uppfattade det som. Mm. Där de körde rätt hårt. Och då blir det drabbas det djupt och personligt, och då blir man jävligt kommentarsvansen, som man ogillar. Så som nu är strypt i de flesta stora medier. Mm. Vi kommer förmodligen komma tillbaka till de här ämnena. Men det kan vi ha knutat, men nu kanske vi ska kan vi inte prata lite grann om också det som Marcus Birra faktiskt gör i sitt yrke? Ja. Han är författare och har skrivit en bok. Kan vi få in den i studion? Jag är hemskt ledsen. Vi kör rätt transparent här. Jag glömde den i min dataväska och den ligger någonstans här utanför. Okay. Den heter i alla fall Pappatexter, eller hur? Och den är en antologi, va? Från kröniker och texter och bloggar och så, om pappalivet. Exakt. Det är texter som har publicerats. Det är de flesta innan så. Och hur känner du kring den? Är du stolt över boken? Jag är jättestolt över boken. Det är ju liksom ingen superrevolutionär sådär. Den är ju, i och med att det mesta har varit tryckt och utgivet innan. Det vi har gjort, jag har samlat ihop det, vi ger ut det som under en dramatisk, eller vi lägger en kronologisk ordning i det och så är det lite nyskrivet och så. Mm. Jag frågar en sak, alltså, jag tycker att det är intressant det här med man håller på med sina mammagrejer. Jag har själv gjort det mycket och skrivit en mammabok och så vidare. Ja, där är ni du som liknar varandra. Mamma. Precis, men bara så här, du är en pappaförebild och du eller vad är publiken för den här boken? Är det liksom... Pappor tror jag, både sådana som har längtat och drömt väldigt mycket om att bli fäder, men även sådana som kanske inte ens har lyckats bli fäder och den resan dit. Vi hade ju en väldigt komplicerad resa till huvudtaget, få barn som överlevde. Ja, men du vet, det har jag ju läst om ganska mycket och blivit liksom gripen av. För att just, jag tycker att det är intressant det där som du faktiskt har gjort. Att tjejer längtar efter barn och biologiska klockor som tickar och så vidare, det har ju liksom varit på tapeten väldigt mycket. Men att pappa längtar efter barn, eller som man att längta efter barn, det är liksom lite mer skämmigt. Att det inte är så här, åh, jag vill bara träffa någon nu som jag bara kan befrukta så att jag får den där bebisen. Det är liksom... Ja, men lite så är det ju. Och det är ju mest mäns eget fel. De har väldigt svårt till, de har ganska långt i sitt känsloliv liksom. De går och spelar innebandy och sitter bredbent i bastun och pratar om sina barn istället för att vara med dem. Eller gå på Clas Ohlson och lukta dubbeldusch. Eller vad fan det folk gör. Liksom. Men jag ville skriva en bok just om alltså en pappas mans kärlekstexter till sina barn. För det är ju liksom det största och häftigaste som finns. Är den tillägnad dina barn? Ja. Och Jonna och några till, va? Tror jag. Ja, de två som inte klarar sig. Och så. Ja, just det. De två som klarar den här sig. Boken tillägnas Jonna, Milo, Mimmi, Dante och Liten. Ni fulländar mig. Vilket implicerar att du är fulländad då. Ja, jag får svar på din. Att jag har blivit vuxen. Ja, det är härligt. Boken är också en hyllning till fäder överallt. Goda krafter i en besynnerlig värld. Mm. Men, och så ser den ut. Den finns alltså att köpa från och med den 10 oktober. Jag tror faktiskt att jag har läst många av de där texterna. Det är de här texterna när ni förlorar barn också. Ja, det är det ju. För det var en gemensam nämnare i min familj. Ungefär samtidigt som förlorar faktiskt min storebror ett barn i barnsäng. Så då läste jag väldigt mycket. Och jag har läst allt som du förstår redan, så jag behöver inte läsa den här boken. Men det är en otrolig tragedi att förlora barn. Alltså det var ju årets underdrift, men det kändes det bra att läsa det. Mm. För att i vår familj så, ja, vi kunde väl prata om det, men det är nästan en grej som nästan är rättare att skriva än att prata om. Ja, den tragedin, på något konstigt sätt. Men det är det är sant. Och sen så är det ju då från... Vi förlorade en son och en dotter och sen så gjorde vi en Jonna-operation och det är IVF och det har varit en massa... Så från den resan till att sen få en son och en dotter handlar boken. Fint, tycker jag. Ja, den är ju... Det finns nog en del du kan reta dig på där också. Det är säkert, det vet jag att det finns. Men en hel del. Men det finns också en del saker som är ganska... Vad är det du har retat dig på mest? Är det liksom vilken del av mig? Är det när du tycker att jag är inte tillräckligt sanningsenlig i mitt känsloliv när jag visar mig skör, eller är det att jag bara är... Påminner om dig, eller är det för att jag är bra, eller för att jag är dålig, eller vad ligger själva kroken? Nej, men jag kommer ihåg, i början tyckte jag att du var helt obegåvad, måste jag säga. Men sen så läste jag några texter av dig där du faktiskt hade någon typ av riktigt bra, ett riktigt djup, och du hade vackra bilder. Du skrev att du satt i ett plan som plöjde genom molnen ner mot marken, som jag tyckte jag blev rätt tagen av. Och det var några sådana där texter, och då blev jag så här lite berörd av det och kände att du är inte så dum, trots allt. Sen tyckte jag
då att du började, att du upprepade dig. Det fanns en dramaturgi i dina kröniker där det var att du har gått igenom det här med att du var ett fyllo och antingen är det det och du har rest från det, eller så är det att du har rest från din förlust av dina två barn, vilket ju är en tragedi. Jag skulle inte aldrig alltså, anmärka på det. Men det kändes som att du skrev det där om och om igen och det blev som att det blev en affär i det där på något sätt. Förstår du någonting av den kritiken? Det var väl den som sved hårdast. Att det fanns antydningar i en del av det du skrev och sa att jag skulle liksom profitera. Jag tror inte du använder uttrycket, men det fanns tendenser till att du ansåg att jag profiterade på de katastroferna. Nej, det måste jag faktiskt säga från, för där har jag aldrig varit. Det har jag varit väldigt noga med att undvika. Däremot så är det så här att det är... Men det vet jag däremot att det var många andra som tyckte och skrev. Och kanske också i mina kommentarsfält så, men jag tror aldrig att jag själv har... Nej, så kan det vara. Ja. Men det finns ju, jag kommer inte att tänka på någonting specifikt nu, men jag har ju gjort lister hemma och sådär på dig. Jag har ju varit väldigt, väldigt låst vid det du skriver. Ja. Det är du får svara på dina frågor nu. Det här tycker jag är så intressant. Det här är som en terapi. Ja, just och vi är förkläden här bara. Liksom. Ja, jag sitter bara och lyssnar. Jag är inte fascinerad. Hur känns det alltså, när du landade? För det här måste ju ändå vara saker som du har grundat på väldigt länge. Men förlåt, jag måste bli illa berörd med det där med barnen. Jag skulle aldrig göra så. Jag har ändå försökt ändå säga att sticka hål lite på den pretentiösa bubblan som du har befunnit dig i. Och du har då svarat till att säga så här: ja, jag är pretentiös. Vad fan, man måste väl ha lite ambitioner i livet. Ungefär så, eller hur? Bland annat, ja. Och där går vi isär, tycker jag. Även om jag själv då blir allt mer pretentiös i livet, skriver titlar med Traströmer, parafraseringar och så. Så det kanske blir så att jag långsamt håller på att bli Birro och du långsamt håller på att bli Schumann. Ja, lite så kan det vara. Eller hur? Och någonstans möts vi där kanske i mitten. Men samtidigt är det som du var inne på innan, bara som en kort grej, om att man inte lär känna den riktiga personen genom att läsa krönikor och skaffa sig en bild av. Nej, jag tror inte att hela personen ryms. Hade du någon gång tagit sig tid, nu har du ju ägnat väldigt mycket tid åt mig, så det vore ju förmätet att tro att jag skulle ägna mycket ännu mer. Men om du hade kommit till Södra Teatern eller något och kommit och titta på någon av de här när jag står på scen och så uppträder och så, då skulle du se att det är i stort sett 55 minuter lång alltså självskrattorgie ironi om den här konstnärsmyten. Liksom. Ja. Jag tar mig själv på allvar, men jag tycker ändå att jag har, framförallt på scen då, förmågan att driva mig, att jag tar mig själv på allvar. Ja. Men det har jag också märkt. Vi har sett utsnitt av den när du har uppträtt på YouTube. Så har du haft problem att få ihop bilden då när du har känt att han är kanske inte så dum ändå? Nej, då har jag sett det som ett medvetet sätt att använda självdistans som ett grepp, som ett kommunikationsgrepp. Så jag egentligen kör vad jag än gör i dina utspelningar? Nej, men jag säger bara det jag har tänkt och sådär. Jag säger inte att jag har rätt alls. Jag säger också att jag berättar också om någonstans där jag har varit och där, inte där jag är längre. Jag är mycket, mycket mer balanserad nu. Jag skulle inte ha bjudit in dig till jag skulle inte vilja ha haft dig i min närhet för, säg, 2 år sedan. Därför så är det någon typ av resa som jag också gör. Finns det några andra grejer där om att ha vunnit på spåret, även om det var Johanna bara som vann då? Ja. Är det en sån grej, kan det störa? Eller när man uppträder på Allsång på Skansen och så där, stör det? Det var någonting som störde mig. Det var den här, alltså när det var det här med på spåret så här, då var ju, ja, men jag tyckte ju att Johanna var så här, bara marginellt i alla fall bättre än vad du var. Men i alla fall, och det var en insändare i Aftonbladet och sen så svarade du på den där du sa att jag vann ensam på spåret. Och det var ju, nej, alltså, jag sa att jag vann finalen. Ja, det var finalen. Men det är ju bland det sjukaste man, det är ju bland det dummaste jag har gjort. Och där borde jag önska att jag kunde skylla på att jag var packad. Aha. Hur fan kan man skriva en insändare där man skriver nej, det var jag som vann finalen, inte Johan, och sen trycka iväg den till Aftonbladet dessutom. Men var du snacka om att gå, du vet, naken det framför de giftiga pilarna och vinka, ja, här det är jag. Det var många som undrade det. Men var det affekt då? De hörde av sig, vill du trycka det här? Liksom? Men, och du sa ja. Tryck det, för det är sant. Va? Men har du har någon form av sån här rock'n'roll ja, men det är patos i grunden. Att det bara så här, kör bara. För det var ju jag som vann den. Men att skriva en sån grej, då är man ju bara en idiot. Ja. Eller, som du var inne på kortare där, att bli arg på domaren i Let's Dance. Ja. Då ska man inte vara med i Let's Dance. Nej. Att svära att det här är falskspel. Och... Nej, men det är sant. Det gjorde jag ju ett misstag. Jag trodde att jag kunde göra något bra där. Men jag blev en person som men förlåt, jag inte är. Jag har aldrig någonsin hört dig säga så här. Nej, men du har ju inte tagit tid att prata. Fast det är väldigt roligt att höra att det är så här. Men det är lite som när du kan vara så här, men det där gjorde jag, så blir du rädd för de människorna du ska möta som du kanske har kritiserat. Ja. Det tycker jag är väldigt ödmjuk. En ödmjuk sida hos dig. Alltså så här, innan vi blev släkt och såna saker och jag bara kände det, så tyckte jag att det var det som jag fastnade hos Alex Schulman, alltså ja, hos dig som person, att det var så här, jo, men jag gör det, men
jag är också lika rädd för att det inte bara säga jag bara gör och jag bryr mig inte och jag bara liksom så här, kör. Det tycker jag, så att det här tycker jag är liksom så här ett någonting oerhört härligt att få höra att, jag tycker att också det finns tankar runt det. Jag har aldrig hört det förut, men jag blir väldigt imponerad av detta, för det är ändå det tyder både på en sann självdistans och på en insikt om sin egen tillkortakommande som är underbar att ha. Grattis till att du har det. Tack. Kan vi gå vidare i programmet? Jag tror vi kommer återvända. Låt oss bara, ja, säkert. Men låt oss då övergå från Marcus Birros pappa bok som finns att beställa på Adlibris och som kommer ut i handen 10 oktober till faderskap och barn överlag. Jag skulle vilja prata med dig Marcus och er i panelen om de så kallade genusdagisen som har ploppat upp här och var i Sverige. Genusdagis? Jag ska ge en kort bakgrund. Det är alltså ett dagis där man inte fäster vikt till vid om det är pojkar eller flickor. Det finns något som heter Egalia, ett dagis på Södermalm. Vi har en bild på det, hur det ser ut. Där på sångstunden sjunger man inte en sockerbagare, han bor i staden, utan man använder ordet hen. Alltså både hon och han blir hen. Så eller att, höna på engelska. Exakt. En sockerbagare, hen bor i staden, hen bakar kakor mest hela dagen. Det är sant. Ja, det är sant. När de här går till parken, då går de över ett övergångsställe och då så går de in. Inte, det är inte så att de väntar på grön gubbe, de väntar på grön människa. Det är alltså, här är alltså helt sant. De säger inte att de leker med legogubbar utan med legofigurer. Och det fanns också en förälder som vägrade låta sin, alltså personalen byta blöja på barnet som heter Kim eller något sånt. För då kunde föräldern hålla barnets kön som en hemlighet för alla också på dagiset där. Könsneutrala kläder också. Då undrar jag, är det här bra för vårt samhälle att vi mera också är barn så är vaksamma på genusperspektivet eller men vad är uppsatt, alltså jag blir så här, vad är det de vill, är det att vi ska ha ett könlöst samhälle, att alla bara ska vara lika, är det det de strävar efter? Nej, det är typ att de vill att barn ska växa upp liksom bara bli påprackade typ av könsroller. Alltså jag kan ju bara börja, min äldsta dotter som är 8 år, hon heter Rosa. Jag vet inte var jag ska börja i det här. Alltså, fint namn. Det är ett väldigt fint namn. Men om hon skulle gå på Egalia så skulle det vara totalt fel. Ja. Så. Och då känner jag så här, jag har två fantastiska döttrar, men min äldsta dotter heter Rosa och det är för att jag älskar färgen rosa och tycker att det var ett vackert namn. Men så här, jag vet inte hur långt man ska gå. Vad i tycker du, Anna? Sitt... Eller Marcus? Nej, det är ju barnsligt. Det är bara helt galet på alla sätt. Alltså. Varför det? Därför att det känns så jävla konstruerat och skitnödigt. Det finns ju andra sätt att... och kanske senare börja med att liksom tala om för barn att det är liksom jämlikt mellan pojkar och flickor. Jag har svårt att se hur man kan utbyta ett ord i en gammal saga, sång. Och göra det som att det skulle på något sätt... Jag tror att det, alltså debatten om vad könsroller är, män och kvinnor, den ska ju utvecklas och fortsätta. Men det här verkar vara lite sådär... Det är lite löjets skimmer över det, känns det som. Men det kan ju vara för att vi väljer ut vissa delar. Och jag är så säker på att de skulle säga så här: ja, det här kan verka konstigt. Det är inte så att vi tvingar barnen att säga grön människa. Men vi använder ord grön människa. Men jag tycker så här, det är klart att man vill att alla förskolor ska jobba för att alla barn ska kunna ha liksom lika möjligheter och samma möjligheter att leka med dockor och bilar och vad de nu vill liksom göra. Men däremot att omskriva en verklighet till att det inte finns någonting som heter hon och han och så vidare. Det tycker jag är helt galet, för att någonstans så är det väl allas vår uppgift att se till att vi blir jämlika mellan könen. Liksom. Och det är väl ett pågående arbete som man försöker sträva mot hela tiden. Mm. Eller? Jag skulle inte sammanfatta det bättre. Nej, inte jag heller. Skulle du kunna ha dina barn på Egalia? Nej. Nej? Ingen chans? Jag tror inte att det skulle vara aktuellt för någon där. Jag tror inte att de skulle vilja ha våra barn där. Är det så? Ja. Fast vi har ett, Milo som är pojke, han leker med dockor och Mimmi som är tjej spelar fotboll. Och vi har inte allt för mycket rosa och inte för mycket blått, men däremot ibland så är det när mormor köper en jättefin kvinna, alltså du vet, en tjejklänning till lilla Mimmi för att
du ska gå på bröllop och vara fin, så behöver man inte liksom ta av den och sätta på en romatröja bara för att förvirra det. Liksom. Men jag kan ju säga så här, jag är då, jag och mina systrar, vi är födda 75, 80, 85. Och jag är då uppvuxen i en hippiefamilj, alltså så innan de andra barnen kom. Och då, jag fick inte ha klänning på mig utan skulle ha byxor och så vidare. Så här. Men alltså det slutade ju bara med att jag ville ha så mycket klänningar så att det fanns liksom ingen hejd på det hela. Så att alla så här, förbud är också väldigt, blir väldigt konstiga liksom, för det finns ju alltid en annan värld. Marcus, nu är det väl ingen större liksom chans att du får barn med någonsin, men om du hade fått det, vad skulle du kunna... Jag har gett upp det för länge sedan. Ja. Mm. Hade du fått barn, skulle du ha tagit in någon på egalet? Det tror jag inte. Nej. Men nej, är det sjukt i huvudet att det finns? Jag tror man skulle nog välja mellan det dagiset som låg bekvämast från arbetet eller hemmet. Jag tror det är man väljer i första hand, praktiska skäl. Så. Men jag tycker däremot att debatten om könsroller, den ska ju aldrig tystna. Nej, och jag tror att det är just en sån här typ av saker som gör att debatten finns. Så att det är väl bra att någonstans ändå att det här händer. Och sen jag ska inte säga löjet skimmer om det heller, för att jag vet ju inte. Jag vet, vi har inte hela verksamhetsbeskrivningen framför oss. Så är det. Det var bara jag som berättade det. Ja. Vi ska gå vidare och prata om Aktuellt, som den sändning som gick för ungefär 4, om det var 5 dagar sedan, där det hände någonting spektakulärt i det lilla i sändningen. Jag vet inte om jag ska låta... Jag låter er titta på det och så får ni avgöra. Vad är det som sker här egentligen? Vi spelar bandet. Fruktansvärt. Bedrövligt. 4 år har gått sedan det här vaccinet kom. Och fortfarande så händer ingenting här i Sverige. Vad kan det få för konsekvenser enligt dig? Ja, det var ju ett inslag tidigare i programmet. Och det är inte bara 450 flickor som... Det här är alltså inte tampered with. Det här är alltså befintliga ljudspåret från playtjänsten. Det låter ju helt klart som att den här kvinnan pruttar. Ja, det var det du eller någon av dem i alla fall. Ja, någon av dem, ja. Om vi kollar på det här igen i ett par repriser med lite slow-mo effekter, så vill jag att ni tittar på kvinnans uttryck. Hon flackar lite med blicken just när det ska hända. Titta igen. Vad kan det få för konsekvenser enligt dig? Ja, ni var ju... Det här är ju gränsfamiljen. Men, men detta har hänt och detta ligger ute till allmän beskådande. Därför jag visar det för er. Vad säger ni? Det här är väl lite pinsamt kanske? Ja, jo. Vad är det värsta som har hänt i direktsändning? Har du varit med om något liknande? Nej, inte något sånt där. Men det var ju mer under 90-talet som man var med i TP. Man var ju pinsam från början till slut när man satt halvpackad i skinnjacka. Var du halvpackad då på riktigt? Ja, ibland värre än så. Ja. Men man gjorde inget sånt här, men man var ju bara... Tog du knark? Nej, det gjorde jag inte. Aldrig någonsin? Men däremot så fanns det gratis öl då på den tiden. Ja, det var ofta faktiskt så på 90-talet. Ja, du var ju med också i sändning där lite grann. Hon är ju yngre. Men jag vet att... vad heter hon, Helenius fru nu? René Nyberg. Tack. Ja. Där hade de ju öl. Ja, som man kunde fylla på. Fick man dela, du vet, sån här celler och lite rum där med Lillbabs. Men det var mycket så Strix Aschberg-tiden. Det var då det var bärs liksom, och det skulle liksom lättas upp lite och så att man skulle liksom prata mer. Ja. Ja. Och det gjorde du? Ja, det var ju till förskräckelse. Du drack upp alla celler. Ja, jag drack väldigt mycket. Men det där är ju... Nu frågar ni, är det sant det där? Jag skulle aldrig kunna tänka mig att SVT Play har lagt in det här ljudet för att skoja med henne. Det vore väl nästan så. Alltså, det vore väl hemskt kränkande. Ja. Det första som slår mig är att de pratar så fruktansvärt sakta båda två innan. Ja, det är som slow att det är... motion. Jo, fast innan slow motion. Så pratar de ändå väldigt sakta. Så det blir så påtagligt. Om de hade haft lite action så kanske de inte hade märkt. Så att... Ja. Nej, men det blir väldigt pinsamt. Jag tycker att hon är duktig på att fortsätta ändå. Ja, att hon inte kommer av sig. Ja. Men om man gör en koppling till det vi pratade om innan med feminism, så jag vet att hon når den här arga stand-up-tjejen där, som var uppe med Bob Hansson innan. Tror jag. Just det. Lite skadad. Hon pruttar ju i någon tv-sändning i en form av feministisk protestaktion att så här får inte tjejer göra. Jaha. Men hon älskar det också, så hon har ju också visat naken och blottat sig. Alltså, hon är det helt... bara liksom oförskämt och lite dåligt uppfostran, eller är det feminism att bete sig som en idiot? Nej, men allvarligt talat, så ska vi hålla på och prutta med massa människor överlag? Man får gå på toaletten då? Så lär jag mina barn. Det var ju en olyckshändelse. Men är det en del av kvinnans frigörelse att få prutta överallt? Eller? Nej, det tycker jag inte. Mm. Nej. Du är inte med att ställa dig till svårt. Det verkar så. Nej, men jag tycker... Ska det vara så här?
Ja, för det är någonting som alla män gör, eller vadå? Nej, men typ att så här får inte en tjej göra. Alltså, du vet, man känner bara, är det där en protest? Nej, men det är alltid sådana där saker som när man går över gränsen blir för mycket. Jag tycker att jag är en superfeminist och tycker att det här är jätteviktigt. Men jag kan ha högklackat och bry mig om läppstift och liksom göra alla sådana saker. Men däremot så är jag väldigt noggrann med att uppfostra mina döttrar med, önskar dem ett gott självförtroende och ett starkt nej och viljan att göra massa saker som har med det de själva att göra och inte håller på att prutta sig till någon form av frigörelse. Och inte med själv heller. Det tycker jag inte behövs. Bra. Vi verkar vara konsensusråd i studion. Vi kan därför gå vidare. Jag vill puffa för en sajt som heter Movies They Should Make. Det är en person som heter Sigge Eklund, ni vet om det kanske. Webbstrategförfattare. Duktig kille. Snygg utav bara helvete. Ja, det verkligen. Som har då gjort någon typ av succé i USA. Han blir nästan irriterad på honom för att han är begåvad också. Ja, begåvad och vacker. Och det här är en rolig, ett sidoprojekt som har fått mycket uppmärksamhet i USA. En sajt som heter MoviesTheyShouldMake.com där han då gör då av egen hand filmaffischer. Har du koll på det? Nej. Han gör filmaffischer på filmer som inte finns och så ställer han en fråga, skulle den här filmen funka? Så skulle den få tillbaka pengarna i the box office eller skulle det gå till helvete? Och han lägger ner mycket tid. Vi kollar på några exempel. Den första är då The Taking of the White House. 50 terrorister, 2 FBI-agenter, en timme för att rädda landet. Och så kan man då se skådespelarna. Skulle ni vilja se den här filmen? Ja, bara de två är en anledning till att kolla. Att se en film, ja. Det är ett härligt upplägg tycker jag, att terrorister tar Vita huset. Det är som att de går in i hjärtat av USA. Mm. Ja, verkligen. Det är framförallt väldigt oportionerligt mellan terroristerna, att det bara är 2 agenter mot 50 terrorister. Ja, det är sagt. Men det är det en som där har, det är bara en, det är liksom en polis som... Marcus, skulle du säga på det? Ja, den här är inte för filmaffischens skull, men för skådisarna. Hur många plus ger du filmen bara på affischen? 2. 2. Mm. Vi kollar på nästa film då. September 10th, Life is not chronological. P.T. Andersons nya film. Jag tycker den är jättefascinerande. Jag skulle se den. Vad säger ni? Man blir nyfiken på hur han har tänkt. Alltså. Ja, vad tror ni om ni tänker högt? Vad är det här för någonting? Men jag tror att det blir något otroligt gripande när man får lära känna alla människor. Man vet att de är på gång, eller att man vet... Att de är på gång att dö. Men det är som Titanic. Ja. Man vet liksom att båten ska gå under. De har den här kärlekshistorien och det kommer bara gå illa. Så man kan börja gråta redan liksom i förtexterna. Så att rent dramaturgiskt så är det här liksom en superhit. Ja, det där är faktiskt en tänkbar filmaffisch för en film av Paul Thomas Anderson. Mm. Det är ju regissören som gjorde, han gör lite mer fina Magnolia, filmer. Magnolia, etc. Mm. Så en jättespeciell, unik, originell och 3 timmar lång drama skulle det här vara som jag skulle gå och titta på. Hur många plus ger du någon? Det där är ju 4. Det är 4. Marcus, vad tycker du? Ja, genast 4. Framförallt vill jag ge Sigge Eklund en 5. Ja, det där är grymt. Fan, vilken sjuk, underbar skaparhjärna man måste ha om man sitter dagen ända och ägnar sig åt såna här grejer. Ja. Mm. Fan, vad han gör rätt val i livet alltid, Sigge Eklund. Verkligen. Han satt någon webbnisse på Bonnier, sa upp sig och drog till USA för att hitta lyckan. Ja. Och nu gör han det här. Ja, nu gör han det här. Och han skrev också en bok faktiskt, som snart kommer ut i hand. Han är en god författare. Ja, det är han. Där var det något gemensamt. Ni älskar Sigge Eklund. Ja, jag vet, men jag måste nog revidera min uppfattning om Sigge Eklund nu. Okej, nästa film. The Improbable Nazi. Eddie Murphy is. He's happy, he's successful, he's completely insane. En humorrulle vad det verkar. Marcus, vill du se den? Eddie Murphy är sådär alltså. En 2-stjärna tror jag. 2 plus, Marcus? Ja, det är lite så det är ögonfallande med en svart man och det är improbable nazi. Så det får en 2 av det, men Eddie Murphy sänker ju varumärket på något sätt. Anna? Jag skulle aldrig ha hyrt den. Nej. Men sen så, nej men det är inte Eddie lite så här... Han har gjort sitt. Ja. Liksom. Ja, han har försökt, de senaste filmerna han, med tanke på ämnet vi pratade tidigare, prutta sig till framgång eller prutta hem miljonerna. Ja. Det är mycket sån humor på honom. Men ändå ganska... Han var genial på 80-talet. Ja. Där har vi den. Skulle ni inte se. Nästa då. Ja. Det är alltså Hitler som barn. Man tänker sig en 4 timmar lång. Det är alltså Pandora-winner också. Ja, otroliga recensioner har den fått. Den här. Adolf heter den. Intressant väl?
Varför han blev som han blev. Det är väl rätt vanligt när man gör, för att alla människor har en uppfattning om vem de är och hur de blev, att man går till barn och ungdom för att hitta något nytt att berätta. Ja, men det här kan ju bli den där filmen som alltså den är, det är bleka färger och det bara pågår i timme ut och timme in och alla bara älskar. Så hajmatt liksom. Ja. En duva kommer in och pickar. Här, och har bara bytt, här har ni bara bytt titeln. Det där är ju en Haneke-film tror jag. Eller? Som från början med det omslaget. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Den kommer i fjol. Fan, man gör det enkelt för sig. Är det med? Men det är briljanta med Klöder, det är ju att tänka, det är att han lägger in Adolf i den filmen. Filmaffischen. Har han blivit uppringd och någon som säger så här, skriv manuset nu. Det där kan ju hända i LA om man har hört. Verkligen. Nej, jag vet faktiskt inte. Det måste vi kolla upp. Vi kanske borde ta in den på Skype nästa vecka. Det är hans brorsa som gör film redan där. Hans farsa är ju mäklare. Ja. Men han gjorde filmer förr va? Ja, bögfilmer. Bögpåfilmer, ja. Just. Plus på det här, hur många plus får den? En trea. Är det en bra film? Jag har inte sett den riktiga filmen. Som nej, men den här? Ja, du menar den här filmen som kanske aldrig kommer göras. Michael Haneke och Adolf Hitler, det blir en jävligt kontroversiell film skulle jag tro. Så det är fyra. Det är fyra? Ja, klockan är fyra, minst en fyra. Alla. Ja, det är en fyra. Fast jag kommer ju somna. Alltså, jag kommer sova en timme i mitten. Har du sett Hanekes filmer? Nej, jag har faktiskt. Eller det vet jag inte. Jag är inte bevandrad vid vad han har gjort. Det är rätt jobbiga. Det är en bra film. Nej, fast jag sover alltid en del i varje film. Det är gosse fylld av hat. Man får mycket förklaringar. Okej, dags då för det som vi tycker är nästan bland det mest spännande i hela programmet. Det som kallas dödslöpsleken. Det är kul, Marcus. Ja, precis. Ja. Det är din morbida fascination. Den är nästan lika stor som din morbida fascination för Marcus Birro. Ja, men jag vet också att... Din dödsskräck. Jag är rädd för döden. Det vet inte jag om du är. Däremot vet jag att du är rädd för åldrande. Du skriver ofta om att du tittar dig själv i spegeln. Du har blivit en ful människa. En gång var du vacker, skriver du, men nu... Numera, och du går illa och du känner krämporna komma. Jag har ju reumatisk sjukdom som gör att jag blir krämpig. Och sen att jag ser ut som Lasse Brandeby. Ja. Stör mig oerhört. Och det kroppsliga förfallet har påbörjat. Ja, jag tycker du är sträng mot dig själv. Så gammal är du inte. Nej, men jag var snygg när jag var runt 97, när jag var 25. Alltså. Då hade du din prime. Ja, lite utseendemässigt. Mm. Jag tycker du är snygg, Marcus, faktiskt. Jättesnygg. Tack. Du kommer klä i gråa hår. Men det handlar om döden. Ja, apropå döden, Tranström skrev, begravningarna kommer tätare och tätare som vägskyltarna när man närmar sig en stad. Det är väldigt fint. Ja, det är en väldigt fin bild. Och jag tänker alltid på döden när jag gör de här löpen. Eller jag tänker alltid på döden överlag. Ja. Och det här är mitt sätt att behandla den. Är du dödsrädd på riktigt? Är du så att... Det är ditt sätt att handskas med ålderdomen och att du är rädd för döden. Det kan nog vara. Ja. Det kan nog vara. Hur tänker du att du är rädd att inte hinna med allt? Eller att du... Nej, bara att tanken att inte finnas till gör mig helt väskig. Har det blivit värre sen du fick barn? Ja, det har blivit värre med åren konsekvent. Barn tror jag inte haft någonting med det att göra. Ju mer ju mer har du förlorat. Liksom. Ja, ju närmare döden jag kommer desto värre blir det. Vilket år är du född? 76. Ja, du är fortfarande ung. Samma år som Francesco Totti. Är jag det? Åh gud. Ja. Okej, du är död. Du kommer få fyra löp, du får välja ett. Det löp du helst skulle vilja dö till. Du måste förstå då att det här skojar väl lite med mediebilden av dig. Du får inte bli sårad. Nej, Expressen eller uppsedlar eller Aftonbladet? Aftonbladet, såklart. Ja. Nej, jag tror inte du skulle tycka om det här. Nej. Om du, efter allt du gjort, så det du får är då detta. Let's Dance-stjärna död. Ja. Det vore väl inte så roligt. Det var en snygg bild. Ja, verkligen. Marcus Birro avled efter en tids sjukdom. Det är väldigt många som säger det. Har andra gäster varit med om den här grejen också? Alla. Ja, okay. Ja. Jag bara tänkte ifall det var en sån. Nej, du skrattade när han höll på att dö. Om jag hade anledning att bli paranoid. Vi fick avbryta när Anders Lundin var här för att han blev så illa berörd av rubriken 2010, utbränd, 2011, inbränd. Och så var det en bild på honom. Ja. Och då blev han så här, det här var ingen kul. Så. Men du men tycker att det är så okej. Dåligt ifrån mig där. Och jag var ju ett fiasko på alla sätt i den där tävlingen. Så att jag tror det vill du helst glömma. Ja. Fast det är klart, det är Aftonbladets löpsedel. Men det är roligt att du säger snygg bild. För det är många som poängterar det och tar nästan vad som helst. Bara en snygg bild. Ja. Det vore ju synd då också om du dog. Och sen så tog man då fel fel bild. Så det är alltså en bild på Peter. Och sen så står det att du är död. Ja. Alltså... Jobbigt. Ja, nej, det är jobbigt. Det vore inte kul alltså. Nej, det hade inte varit kul. Nej. Framförallt inte för Peter om han fortfarande lever. Då. Nej, men inte för dig heller. Ju. Alltså, nej, du vet, såhär, är det någon gång du vill ha ett löp för dig själv så är när du dör, är ja, inte det? Ja, det är riktigt. Det har blivit bättre med det där kanske. Jo, jag förstår det, men ändå. Ja, det var bra. Och sen då,
ja, om man leker lite med tanke på vad du har skrivit om mycket. Jag har ju då ofta raljerat kring det faktum att du ofta använder uttrycket att du går vilse med flit i Rom och så. Ja, stör det på det eller? Ja, men att du använder så mycket. Ja. Men det är ju ett bra uttryck. Ja, det är ett bra uttryck, men man kanske kan... Att jag skriver att jag har gett ut 13 böcker mycket och så också. Nej, men det tycker jag är okej. Okay. Men det, däremot att gå vilse med flit, det tycker jag man kan, nästan kan använda en gång i livet. Och sen så är det nog. Varför långt. Det? För att det är så specifikt. Ja, okay. Ja. Men det är bra. Skulle gå vilse med flit, mördades. Marcus Birro hamnade i fel gränd i Rom. Och rånmördades på bakgatan. Ja, det där var ingen rolig. Det var inget kul. Men det skulle ju aldrig hända i Rom eftersom det är så fint och lugnt. Och ja, eller hur. Men ja, en bra bild också. Det var en bra bild. Och slutligen då. Och det här är lite så här, vad händer efter du dör? Kan det vara så att din tjej träffar någon ny? Och så, ja. Ny poet för Jonna efter Birros död. Ja, vi pratade om honom. Ja, Bob Hansson. Jonna, det är så fint. Barnen kan redan Bob för pappa. Ja. Nej, det är jobbigt. Nej. Och sen nöjd också. Ja, han ser ju oförskämt. Så där ser han ju ut jämt. Ja. Men det har att göra med att han startade dagen med två folk också. Gör det? Nej. Den var, riktigt bra. Den kanske vill ha, eller? Ja, den tar jag gärna med. Kommer du ha den uppe på hemma kanske? Ja, någonstans i toan eller så. I garderoben. Tack för att du var med i dödslöpsleken. Han kommer komma ut med en bok som heter... Bobs pappatexter och så ser det liksom tackar alla man hade på mina barn. Tack Birro. Marcus, tack för att du kom hit och var med oss och jag är glad att jag tog chansen att komma. Jag hoppas att jag får komma till något av dina produktioner. Kanske Kvällsöppet var det som sidekick, varför inte? Ja, mitt annat. Ja. Vi ska nog lösa någonting där. Det var roligt. Det jobbigaste har varit om du sa nej i så fall. Jag vill inte börja om. Nej, jävla idiot. Han tänker, fan, han var ju mitt på jävla... Alltså, så drar vi igång det igen. Boken finns ute i handeln om en vecka eller två. Och Kvällsöppet börjar om... Vadå? 19 oktober. 19 oktober. Tack Marcus, tack panelen. Tack vi ses mycket. Om en vecka. Vem är gäst då, Kalle? Henke Lundqvist, NHL-stjärnan. Det är kul. Oj, oj, oj. Ha det bra, hej. Fan, vad riktiga grejer.